ta fucking handkamera och filma det där, det räcker väl. Hej mamma, det var jag. Jag tänkte bara kolla lite hur läget var så. Hej mamma, det var jag. Jag tänkte bara kolla lite hur läget var så. Så grejen här är att jag har fan inte, jag har inte tid för någonting just nu, känns det. Jag har verkligen så jävla fullt upp.